Jimmy Åkesson. Herr talman, vi kanske många som noterade Socialdemokraternas ganska absurda attack på Sverigedemokraterna här om kvällen. Sannolikt i syfte att flytta fokus från ännu ett av sina egna misslyckanden. Där man påstår att vi vill ta bort skyddsombuden. Det vi föreslår, herr talman, det är dels att skyddsombuden, arbetsmiljöombuden som du har på din arbetsplats, ska utses av de anställda på arbetsplatsen. Det är det ena. Det andra är att de regionala skyddsombud som idag utses av facken, inte då sällan Stefan Löfvens nära vänner i LO, inte ska ha den rättigheten längre, utan de ska flyttas till Arbetsmiljöverket. Jag måste ställa frågan till Stefan Löfven. Varför ska bara socialdemokrater kunna vara regionala skyddsombud? Gynnar det alla arbetstagare? Statsministern. Tack, herr talman. Frågan kan ju ställas tillbaks. Får man inte vara socialdemokrat om man är skyddsombud? De fackliga organisationerna består av just de anställda. Det är de anställda som går in i sin fackliga organisation, det är den fackliga organisationen som därmed också utser sina representanter. Det är deras representanter. 1700 regionala skyddsombud som Sverigedemokraterna vill ta bort, de gör ungefär varje år 50 000 arbetsplatsbesök. 50 000. Och nu pratar jag om små företagen där det inte finns skyddsombud. Där är de regionala skyddsombuden. De gör en enorm insats för att förhindra olyckor, förebygga skador. De ska Sverigedemokraterna ta bort. Därför att man ska sätta in några tjänstemän. De här skyddsombuden i Åkesson, de kan riskerna på arbetsplatsen. De vet vad det handlar om. Därför att de har samma typ av arbetsplatser själva. De vill du ta bort och så ska du sätta in några tjänstemän. Det är inget bra. Varför är Sverigedemokraterna, varför motarbetar ni arbetsmiljöarbete som är så viktigt? Tack, Jimmy Åkesson. Herr talman, vi motarbetar inte arbetsmiljöarbete. Vi motarbetar det socialdemokratiska partiets inflytande över människor som arbetar runt om i vårt land idag. Stefan Löfven ställer frågan, får man vara socialdemokrat? Ja, det får man naturligtvis vara. Men får man vara sverigedemokrat idag och regionalt skyddsombud? Får man vara kristdemokrat och regionalt skyddsombud? Nej, det får man inte. Därför att Stefan Löfvens nära vänner i, inte minst LO-förbunden, ser till att det bara blir partitrogna med rätt partibok som utses. Jag tycker det är fel, därför att de företräder i första hand Stefan Löfven och regeringen, inte de som finns på arbetsplatsen. Därför kan jag inte se det minsta problemet att det här förs över till Arbetsmiljöverket. Vi kan höja kompetensen och vi ser också till att alla löntagare på respektive arbetsplats blir företrädda, inte bara de som har rätt partibok.